Vi ska nu tillbaka till Leif G.W. Persson för att prata då om säkerheten i svenska fängelser. God morgon igen. God morgon, god morgon. Du, vi kan väl ta det här från början, för att jag i alla fall har inte så bra koll på just säkerhetsklasserna och vad det finns för olika kategorier där, vad definitionen är för de olika. Precis, ja, precis. Man har 3 säkerhetsklasser på landets anstalter. Och 1, 2 och 3 då, så att det är lätt att komma ihåg. De första är de här väldigt säkra ställena som de allra grövsta förbrytarna hamnar på. Och vi har 3 sådana här, Hall, Kumla och Saltvik. Och sen har man en kategori 2 där. Jag kan säga så här, att det är nästan omöjligt att rymma därifrån. Mm. Det har visserligen hänt, men då har det tyvärr varit så att personal har varit inblandad och hjälpt dem på olika sätt. Va? Men det är mycket ovanligt. Ska i princip inte kunna hända. Sen har vi kategori 2 där det är en kombination av rent fysiska hinder. De finns där även om de inte ser ut som på säkerhetsanstalterna i kategori 1. Och sedan har vi även vissa som är hårt inriktade på behandlingsprogram. Va? Så att man kör en liten mix där. Mm. Och även där är rymningsbenägenheten väldigt låg. Sen har vi då kategori 3 och där finns inga fysiska hinder mot att gå därifrån. Vilka hamnar där då? Ja, det är folk som man då tycker egentligen inte har någonting inom anstaltsvården att göra. Va? Sådana här enstaka gäster som dyker upp hela tiden och som aldrig kommer återvända. Mm. Det finns 2 kategorier av intagna. Vi har 4200 i snitt. Det är sådana där som ständigt sitter på anstalt. Mm. Och de hamnar naturligtvis på anstalter med högre säkerhet. Och sen har vi sådana där som bara kommer dit någon gång i sitt liv och sen går därifrån. Johanna Möller som då Arboga kvinna. Ja, hon hamnar på en 2 nere i Ystad där då. Ja, hon själv hade hon ju önskat Hinseberg just för att han närheten. Ja, jag kan förstå med tanke på sällskapet som hon då får träffa. Ja, själv menar hon då för att barnen ska ha lätt att hälsa på. Men vad har man för möjlighet att önska var man hamnar? Ja, ju mindre allvarligt brott man har begått desto större är möjligheten. Men man får ju inte bestämma utan beslutet fattas av myndigheten, Kriminalvårdsstyrelsen. Mm. Men jag tycker man, alltså säkerhet kan ju innefatta flera aspekter. Dels har du den där säkerheten som består i att vi utanför anstalten inte vill att de springer ut och in där. Att de rymmer och avviker. Och den säkerheten är väldigt hög, vill jag påstå. Men sen har du också säkerheten inne på anstalten. Ja. Personal och intagna som sitter där. Ja, för här har personalen använder ju inte vapen i Sverige. Nej, och det är utomordentligt bra att man inte gör. För på gamla tider var det så att personalen, vissa delar av dem var beväpnade. Men det har man tagit bort. Och det är mer av omsorg om personalen än något annat. Va? Men vad har de då för befogenheter att ta till ifall ja, det blir det brukar ordna sig på bästa vis med tanke på omständigheterna. Om det blir en massa jävelskap så börjar man med att låsa dörren till dem så att de inte ska sprida sig i andra korridorer. Och sen så kallar man dit så många som finns där och sen så brottar man ner dem ungefär så. Va? Mm. Och det är sånt händer ju. Och det förstår jag att man är oroad över. Man, det är inget kul att sitta på anstalt om vi ska ta det kort va? Så att stämningen på sånt här ställe kan lätt bli lite infekterad. Så att det som bekymrar tror jag själva myndigheten, Kriminalvårdsstyrelsen, det är säkerheten inne på anstalterna. Den andra har man inte anledning att oroa sig för, vill jag påstå. Vad är för säkerhet man oroar sig för då, menar du? Ja, alltså det där med rymningar och avvikelse, det tycker jag... Det, nej, precis, men jag tänker säkerheten inne på... Ja, att personal och andra intagna ska utsättas för grova våldsbrott. Sånt har ju hänt. Va? Vad behöver man göra för att komma åt det problemet? Ja, det är en kombination av att försöka, givet omständigheterna, göra livet där inne så hyggligt som möjligt. Va? Att i god tid upptäcka sådana här konflikter och försöka lösa dem. Mm. Och sedan har man ju också möjlighet att sära på folk som inte går särskilt väl ihop. Va? Mm. Helt enkelt genom att flytta dem till en annan avdelning eller en annan korridor eller ett annat rum. Mm. Nej, jag tycker man har lyckats väldigt väl med sitt uppdrag. Mm. Och jag gjorde en undersökning om sånt här för 41 år sedan faktiskt. Och då var situationen en helt annan. Va? Mätt med dagens mått har det närmast kaotisk. Va? Folk rymde så det stod härliga till. Va? Ja, då har man gjort sin läxa i alla fall. Men för att knyta åter till där vi började med Johanna Möller. Ja. Lite kort, hur kommer hennes liv att se ut där på anstalten i Ystad?
Nu har hon suttit häktad så länge, så att enbart att du flyttas till en anstalt gör att du får ett bättre liv i och med att du kan börja umgås med folk då. Mm. Och sen kommer hon att hamna bland likasinnade som jag tror inte har så där tunga och drabbande moraliska synpunkter på det hon har gjort. Mm. Så jag tror hon kommer att, åtminstone till en början, att inrätta sig väl. Mm. Och jag betraktar inte henne som vare sig en säkerhetsrisk eller någon rymningsrisk. Nej, det var ju väldigt få som försökte med det, hörde vi. Ja. Tack snälla Leif för att du kom in den här morgonen och berättade mer om säkerheten i svenska fängelser.